Idag ska vi titta på den modellen som vi i Jaguar-världen kallar X350 eller möjligen X358 som de sista 2 årsmodellerna kallades. Modellnamnen är ju inte så, utan de kallas ju för XJ eller XJ6 eller XJ8 eller XJR, till och med Daimler Super 8. Allt detta betecknar ju olika utrustningsnivåer och olika motoralternativ. Men den här generationen av XJ, den tillverkades då mellan årsmodellerna 2003 och 2009. Designen är ju väldigt retro, både ut- och invändigt. Man anknyter väldigt kraftigt till äldre generationer av XJ. De första kom ju då i år för 50 år sedan, 1968 på hösten. Och här har man 4 strålkastare framrunda, man har en klassisk grill, man har den här valnötspanelen invändigt, man har klassiska runda instrument. Allting känns väldigt, väldigt gammaldags egentligen. Men under det här ganska så gammaldags skalet så finns det en väldigt, väldigt modern teknik. Bilen är helt uppbyggd i aluminium och har en otrolig vridstyvhet och är faktiskt förvånansvärt lätt. Den här modellen som vi sitter i just nu, där är den på vissa sätt enklaste men samtidigt den lättaste och mest smidiga modellen. Det är nämligen en XJ6 med bensinmotor. Tjänstevikt på den är inte stort mycket mer än 1600 kilo, det vill säga ungefär som mindre än en ordinär Volvo faktiskt. Och den har då en V6-motor, bensinmotor på 241 hästkrafter som ger den här stora bilen förvånansvärt rappa fartresurser. Bilen finns ju även med större bensinmotorer. Det finns V8 på 3,5 och 4,2 liter utan kompressor. De har 258 respektive 298 hästkrafter. Sen finns den dessutom med överladdning i 4,2 liters motorn, och då kallar vi bilen för XJR eller Super V8 beroende på modellutförande, eller till och med Daimler Super 8. Och då har de 396 hästkrafter. Dessutom finns det ju med en supersnål dieselmotor, 2,7 liter dubbla turbo, 207 hästkrafter. Riktigt snabb bil och väldigt snål. Passar väldigt bra för de som kör mycket. En modellserie som i det här laget börjar komma ner i ett pris där många entusiaster tycker att det är intressant. Viktigt som vanligt när du tittar på en äldre bil, som det här trots allt är. De yngsta av de här bilarna är ju ungefär 10 år gamla och de äldsta närmar sig ju med stormsteg att bli 20 år. Det är ju så att viktigt är ju att kolla att allting fungerar om man tycker att det är viktigt. Fungerar el, värme, stolar? Fungerar kylningen i AC:n? Sånt här som är viktigt att kolla om man tycker att det är viktigt att det fungerar. Väldigt hög kvalitet på de här bilarna, men de är trots allt börjar bli gamla, och viktigt är ju att man vet vad man köper. När motorn är igång så är det ju såklart viktigt att inga konstiga varningslampor lyser. Airbag-lampa eller ABS-lampa eller till och med motorfelslampa. Sånt ska inte avfärdas, utan det är väldigt viktigt att kolla upp. Och är det så att det lyser någon lampa på det här tilltänkta köpet, ja då är det ju så att antagligen är det något komplicerat och dyrt. Annars hade ju förra ägaren gjort vidfelet helt enkelt. Så det är ju viktigt att kolla. Sen har ju den här modellen med den här väldigt fin växellåda på de här bilarna som är en ZF-växellåda, samma som sitter på BMW-modeller. Finns en specifik svaghet som den delar med samtida BMW, och det är någonting som på engelska kallas för surge. Det är så att det märks tydligast med kall motor. Om man startar bilen och kör iväg så kommer man upp i en fart av ungefär 50-60 km i timmen och kör i ett jämn fart utan allt för mycket gaspådrag. Då kan man känna att bilen smårycker. Man tror ofta själv först att det är någonting som i motorn som gör att bilen inte går som den ska.
Men det är inte fallet, utan det är växellådan som har svårt att bestämma sig om den ska ligga i lock-up-läge eller inte. Det finns alltså en mekanisk låsning i växellådan som glider i och ur. Man ser, om man tittar på varvräknaren, att varvräknarnålen pendlar i samma takt som de här ryckningarna. Och det beror alltså på att den här överväxeln eller lock-upen, att den glider i och ur. Detta fenomen, det kan till viss del avhjälpas med en omprogrammering som Jaguar har. Men tyvärr är det så att är det allt för illa så hjälper inte det, och då behöver man byta konvertorn för att få bort det här fenomenet. Ganska dyrbart, det är ju en affär på cirka 20-25 000 kronor. Nu är det ju så att är det inte allt för mycket så är det ju egentligen inget större problem, för att det brukar bara vara under en kort tid under uppvärmningen. Dessutom är det så att kör man bilen i sportläget så brukar man inte märka det alls. Så att jag brukar säga att man ska inte överdramatisera detta. Lite grann av den här surge, det har nästan alla av de här bilarna, men det får inte vara för mycket, för då är det ju riktigt jobbigt. De här bilarna, de har ju en elektrisk handbroms. En konstruktion man delar med de nyaste S-typerna och även XF:en till exempel. Det är ju brukar jag kalla för en väldigt sofistikerad teknisk lösning på ett icke-existerande problem. Lite skämtsamt, men det är ju faktiskt en ganska onödigt komplicerad historia på någonting enkelt. På X350 så är det så att om man slår av motorn och tar ut nyckeln så tänds, då går handbromsen på av sig själv. Ni ser så tändes lampan här i instrumentbrädan. När man sen startar bilen igen så lägger man den i växel och då släpps automatiskt handbromsen. Så i vanliga fall behöver man alltså inte göra någonting alls med detta. Finns faktiskt ett litet trick för att den här kan frysa fast. I och med att handbromsen alltid går i, det är ju generellt sett positivt för att den motioneras alltid. Men den kan faktiskt frysa fast om man parkerar bilen på vintertid när det är 0-gradigt. Och då är det så att om man då håller nere den här knappen samtidigt som man tar ut nyckeln så går inte handbromsen i. Ett litet trick. Som vanligt när ni provkör en begagnad bil, lyssna efter konstiga ljud. De här bilarna ska gå väldigt tyst och fint. Väldigt mjukt. De ska inte vara skramliga, stötiga, hoppiga. Och motorn ska, klart den ska höras, men väldigt tyst ska den gå allihopa. Och det ska inte vara några konstiga lukter. Luktar det bränd olja eller en lite sötaktig doft från glykol. Allt detta är ju lite varningstecken som bör undersökas noggrannare. Kolla såklart att bilen går rakt, att den inte drar åt något håll när man kör. Och att ratten står rakt vid körning rakt fram. Känn efter vibrationer i lite högre fart. Kan vara något så enkelt som att däcken behöver balanseras, kan också bero på drivlinevibrationer som kan vara betydligt svårare att reda ut. När man bromsar, återigen, känns att det inte hugger i varken bromspedal eller i ratt och att bilen bromsar rakt och fint. Allt detta är ju standardkollar man gör på alla begagnade bilar man vill köpa, men ju mer komplicerad bilen är desto dyrare blir det såklart att fixa. Även om det är så att de här bilarna är förvånansvärt billiga i både reservdelar och övrigt underhåll, så är det så att det kan kosta en hel del att plocka upp en bil som är dåligt underhållen från grund och botten. Prisbilden på de här bilarna, de är behagligt låg nu. Man kan få väldigt fina bilar för runt 100 000 kronor om man tittar på de äldre årsmodellerna med lite mer mil. Sen går det ju uppåt. Faktiskt är det så att de blir mer och mer lite grann av samlarbilar. De sista årsmodellerna med bensinmotor och riktigt låga mil, de är väldigt eftertraktade idag. Många älskar den här retrobetonade designen tillsammans med en ganska modern teknik. Till exempel i Tyskland så är det ju närmast omöjligt att hitta en fin XJR med låga mil för under 30 000 euro. Så att de här bilarna är definitivt värda att tänka på som framtida
samlarbilar där man kan ha lite roligt under tiden. Men då är det så att då gäller det ganska låga mil och bra dokumentation och bra skick. Långmilare med tveksam dokumentation, de kommer aldrig att bli några samlarbilar på det sättet. Hör ni här, så hör ni att det kan tjuta lite om styrservon eller vissla lite. Man skulle kunna tro att det ligger i rattstången, men det är faktiskt packboxarna i styrväxeln som gnäller lite. Och det är på grund av att de är för torra. Det finns en specialmetod på detta som man kan göra för att få det att sluta. Vi ska prova att göra det nu, så ser vi om det fungerar. Det är någonting som man helst inte ska göra när kunden tittar på. Man svänger ratten så mycket man kan mellan fulla stopp när man kör. För att tvinga ut olja i tätningarna. Och så fort ska det gå. Gäller att hålla koll på trafiken runt omkring. Och voilà. Tyst. Ett vanligt fel på de här bilarna som kommer nu mer och mer, det är ju att innertaken börjar släppa. Kan ju se lite tråkigt ut, och enda lösningen att göra det här riktigt bra, det är ju att få byta tyget eller hela skivan. Det blir aldrig bra med några nödlösningar med lim eller liknande. Prata gärna med en bilsadelmakare om vad det kostar. En gissning är väl cirka 8 till 10 000 kronor färdigt monterat i bilen. Här ser vi kompressorn till luftfjädringen på bilen. Vi ser också en bälg till fjädringen. Det är ju så att bilen har ju ett luftfjädringssystem som är av tysk tillverkning. Tillverkaren heter Wabco. Det är samma typ av system som finns på väldigt många tyska bilar, till exempel Porsche Cayenne och Audi Q7 och flera Mercedes-modeller. Mycket pålitligt system, mycket bättre än sitt rykte. Det som händer så småningom, det är ju att tätningarna i kompressorn blir slitna. Det händer förr eller senare på alla bilar, kanske efter 12-15 000 mil eller beroende på arbetsförhållanden, så blir tätningarna slitna. Och man får lite så här att man får felmeddelande utan att någonting egentligen känns fel. Bilen håller kvar rätt höjd och så, men den varnar för fel i luftfjädringen. Det beror på att bilen känner av att det tar för lång tid att bygga upp trycket. Man kan byta tätningar i kompressorn ibland. Det är som en kolvring, fast i väldigt, väldigt litet format. Den kanske är så här stor. De kan man byta och det kan fungera, men det är inte en helt säker fix, för det kan ju vara slitage även i själva cylinderväggen på den här kolvkompressorn. Kompressorn är förvånansvärt billig. Jag kan inte det exakta priset, men jag tror att det är någonstans 6 000 à 7 000 kronor inklusive moms, så den ser ju väldigt komplicerad ut. Luftbälgarna håller i allmänhet fruktansvärt bra. I det fall de behöver bytas ut så kan man ofta hitta fina begagnade till vettiga priser. Här ser vi också att innerskärmen är bortplockad. Och då kan vi också se mycket av bilens konstruktion. Ni ser här att här är aluminiumplåtar som är nitade fast i chassit. De här bärande bitarna av bilen, de är gjorda i gjutgods och är fruktansvärt starka. Ytterbitarna här, det är aluminiumplåt som är härdad. Det finns inga svetskarvar i bilen, eller åtminstone extremt få, utan hela bilen är limmad och nitad ihop till en fruktansvärt stark enhet. Då är det så att här kan vi se det som förekommer på de här bilarna. Bilarna är ju byggda helt i stort sett i aluminium. Det är betydligt mer motståndskraftigt mot korrosion än vad en konventionell stålbil är, men det är inte helt idiotsäkert. Särskilt på sådana här kanter som blir exponerade för grussprut och så vidare, så ser ni att det kan bli blåsor. Om man är van vid vanliga stålbilar så anar man ju att det här beror på allvarliga problem under lacken, alltså att här kanske till och med kan gå hål.
Men så är det inte här, utan det här är bara väldigt ytligt. Om man skulle peta på detta med en kniv så skulle det lossa en stor flaga färg och sen ser plåten ut som ny under. Så problemen är inte alls lika allvarliga som på en stålbil, men de finns. Ställen att titta på det är just kanter på dörrar, bakluckans kant nära den här kromlisten där bagageluckeknappen sitter. Överhuvudtaget längs med kromlister där de kan ha skavt och orsakat så kallade galvaniska element mellan stålklips och aluminiumkarossen. Här ser vi en tecken på att denna bilen vi tittar på har ett amerikanskt ursprung. Behöver nödvändigtvis inte alls betyda något dåligt, men det kan vara bra att veta om man tittar på en potentiell bil. Väldigt många av de bilar som har importerats från USA, de har ju haft skador och sen blivit vidgjorda ofta i något östland med varierande resultat. Detta här är ett typiskt exempel på att det antagligen är amerikanskt förflutet. En europeisk bil har ju såna här gul eller orangefärgade sidomarkeringar, med den amerikanska röda. Här ser vi att eftersom bilen är ju till största delen byggd av aluminium, hela bottenplattan är ju aluminium, så den kan ju då inte rosta. Men bakvagnsramen, och för den delen även framvagnsramen, är ju gjord av stål. Och så även bromsrör, bränslerör och till exempel tankbanden här som håller fast bränsletanken. Det som då kan hända är ju att de delarna angrips av rost. Bromsrör är faktiskt ganska vanligt att de rostar sönder just precis där bromsrören går över bränsletanken. Det kan vi inte säga här eftersom de ligger ovanpå bränsletanken. Tyvärr ett litet aber att byta dem om de är dåliga. Så att det lönar sig att kolla den här bilen under till, även om det är en aluminiumbil. Sen är det så att ett problem som den här bilmodellen delar med alla andra liknande bakvagnskonstruktioner på Jaguar, till exempel XF, även den nya modellen av XK, det är ju att med lite tilltagande miltal så börjar det bli slitage i de här bussningarna. Här är ju både övre och nedre triangellänkar som håller fast hjulen, och där är ju då bussningar i de här ändarna här där de är infästa i bakvagnsramen. Väldigt vanligt med glapp här. Är det inte allt för mycket så är det egentligen inte så där jättemycket att bry sig om. Det är ingen som märker det, varken ägarna eller till exempel besiktning. Men det är ju någonting att ha i beaktande när man tittar på en potentiell bil. För att en bärarm kostar ju i runda slängar 3000 kronor och det finns ju 4 stycken. Så skulle man bli tvungen att byta alla 4, som är lite jobb, blir det ju en totalkostnad på över 15 000 kronor. Och kan vara bra att veta när man tittar på en bil. Framvagnen tål slitage betydligt bättre än bakvagnen. Här är väldigt sällsynt med stora glapp i de här bussningar och leder här. Kan gå väldigt många mil utan några som helst problem. Det som är viktigt att kolla noga om man tittar på en sån här bil, det är ju efter oljeläckage och sådant, men då måste man ju tyvärr ta av det här bukskyddet, så att det är ju ingenting som man kanske gör jättelätt själv hemma på garageuppfarten eller hos en säljare, utan det är någonting man måste anlita en verkstad för att kontrollera. Här ser vi luftslangen till fjäderdonen, till luftbälgarna. Ganska tunna plastslangar, man får faktiskt vara lite försiktig när man håller på, för lutar man handen så här när man håller på med någonting annat så går den helt enkelt sönder. Här ser vi hur bilen är uppbyggd. Ni ser att det är gjutgods i aluminium med såna här förstärkningspressningar. Här ser vi också överdelen av stötdämparen. Där sitter elsladdar här som har med den datorstyrda stötdämpningen att göra. De har alltså ingenting med luftfjädringen i sig själv att göra, utan med den variabla stötdämpningen. Ju hårdare man kör bilen desto tuffare blir stötdämpningen. Ett system som fungerar utmärkt, väldigt driftsäkert. Sen ser vi här att den här bilen, den har den kanske vanligaste bensinmotorn av dem. Det är 4,2 liters V8 på 298 hästkrafter. Fruktansvärt pålitlig motor som väldigt sällan ger några problem. De få gånger vi har bytt någon sån här motor har det uteslutande berott på att folk helt enkelt har kört med för dåligt med kylvätska eller för dåligt med olja. Alltså misskött bilarna helt enkelt. Varför man har ibland kört med för dåligt
kylvätska. Det kan till exempel bero på ett läckande expansionskärl. Det är inte helt ovanligt på bilar överhuvudtaget, och X350 är inget undantag, utan de kan läcka ibland. Inget dyrt eller svårt att fixa. Bilarna finns med både vanliga halogenstrålkastare och xenonstrålkastare. Viktigt att kontrollera strålkastarnas kondition, för att det är väldigt dyra saker. Första som man säger här, det är att glasen börjar bli ganska matta. Jämför med andra sidan där strålkastaren är mycket nyare, så ser ni att här är de väldigt, väldigt blanka. Den här högra strålkastaren som är matt och dålig, den kan man ofta polera upp med väldigt bra resultat. Antingen hemma själv eller så finns det proffs som håller på med sådant. Viktigt också att kontrollera, särskilt på xenonstrålkastare, det är att höjdjusteringen fungerar som det ska. Och särskilt på en bil med ett förflutet utanför Europa så är det viktigt att kontrollera att xenonstrålkastare i EU, de måste ha både fungerande automatisk höjdjustering, det vill säga att när man startar bilen och slår på ljuset så ska strålkastarna göra en liten dans så här och hitta rätt läge. Och de måste även ha fungerande strålkastarspolning. Nu har denna bilen halogenstrålkastare, så den har ingen strålkastarspolning. Men det är väldigt viktigt att det finns. Det finns bilar som har registreringsbesiktigats på felaktiga grunder, och då kan man som ägare sen i efterhand åka på detta att man blir helt enkelt tvungen att byta strålkastarna för att bilen har xenonstrålkastare med fast läge och den har ingen strålkastarspolning. Och det är inte lagligt i Sverige och inte i resten av EU heller. Och en strålkastarenhet, beroende på utförande, den kostar mellan 12 och 20 000 kronor per sida av bil alltså. Här har vi ett exemplar av den absoluta toppmodellen från 2003-2004 när den här modellen presenterades. Den heter alltså Super V8, Jaguar Super V8. Den motsvarar egentligen Daimler-modellen. Ni ser här att den har det här speciella skinnet som Daimler hade alltid, och den har finare trä och den har all utrustning i stort sett i standard. Daimler-modellen använde man inte just de här åren. Den kom tillbaka sen en kort comeback 2006 till 2009 ungefär. Men det här motsvarar alltså Daimler. Det är samma med bil som en XJR, det vill säga den har den stora 400 hästars motorn. Men den har en betydligt lyxigare och mera klassisk inredning som är trä i ratten, helt i valnöt. Betyder också att ratten är uppvärmd när man har den här helträratten. De har nästan alltid adaptiv farthållare, största ljudanläggningen och minnen i stolar. I princip alltid sollucka. Det här exemplaret är ett undantag. Den har ingen sollucka. Och det var nog en så kallad no cost option att inte ha sollucka. Så säkert har första ägaren varit väldigt, väldigt lång. Denna bil är ju då som sagt var toppmodellen. Den är ju utrustad med värme i baksätet och även det här som kallas på Jaguar-språk för rear seat entertainment. Det innebär i princip att man kan styra radion från baksätet och man kan även ha olika ljud fram och bak och man kan koppla in hörlurar och allting här. Det finns även modeller som har tv-skärmar här i bak där man kan titta på DVD-filmer. Så säger vi också att trots att detta är toppmodellen så är den faktiskt kort hjulbas. Det finns ju lång hjulbas också på dessa som är en bra ungefär 5 tum längre, det vill säga 12 centimeter. Det ger ju betydligt bättre benutrymme, men även den korta bilen är ju väldigt skön i baksätet. Och den här bilen har ju också justerbart baksäte eftersom det är en Super V8. Man kan justera även ryggstödet och svankstödet här bak. Och även nackstödet som ni ser. Det första som man kanske ska göra när man tittar på en sån här bil är helt enkelt gå runt bilen. Titta efter färgskillnader, lackskador. Inte bara repor och bucklor utan då även tecken på att bilen har varit dåligt lagad, dåligt omlackerad. Det ska vara väldigt jämna och fina springor hela vägen. Allting ska passa väldigt bra på en sån här bil. Även bakluckan ska vara rakt och fint och lika mycket glapp på båda sidorna. Dörrar, allting. Man kan titta mot ljuset så här och se efter små bucklor. Allt detta är kanske ingenting som hindrar ett köp, men det är väldigt bra att veta hur det ser ut innan man går vidare med ett köp.
Däremot är det väldigt sällsynt med bilar som har blivit lagade efter allvarliga krockskador. Det är nämligen så att den här aluminiumkonstruktionen är nästan omöjlig att så kallat fusklaga. Om en stor sektion blir skadad så måste den bytas ut och det är väldigt dyrbart. Det innebär att om en bil i den här klassen som har ett ekonomiskt värde av knappt 300 000 eftersom det är en så toppmodell med låga mil, blir den krockad allvarligt så kommer den att bli skrotad. Ser ni också att denna bilen har varit parkerad en längre tid. Det är helt normalt att bilen sjunker ihop på det här sättet om den har stått still i flera veckor. Kan faktiskt ta en stund innan den kommer upp igen också och det är heller inget onormalt. Det är helt normalt att det tar ett par minuter innan den reser sig. Men startar vi denna bilen så kommer den att resa sig upp igen.